Thomas Lagerlöf, du är utanför Karlberg här. Vad för dig hit? Ja, jag försöker väl ta mig hit emellanåt sådär. Och stämt av lite med Andreas och med Jens lite om hur läget ser ut. Det är transferfönster som stänger och sådär, så det är alltid bra koll på att det inte kommer några jätteöverraskningar. Så. Hur nära är er kontakt mellan lagen? Vi har väl egentligen daglig kontakt mellan lagen eftersom en del spelare så att säga, från oss är med och tränar emellanåt med AIK. Och en del spelare från AIK spelar med oss emellanåt, så det är daglig kontakt. En hel del spelare under den här försäsongen som har tränat på AIK från Väsby, Eriksson, Sundgren och Fällman bland annat. Vad tror du om deras chanser att inom den närmsta framtiden i alla fall få en plats i AIK? Ja, precis som du säger, chansen har de. Det är någonstans det är vad vi försöker erbjuda dem någonstans. Vi ska ge dem chansen. Om de jobbar hårt så är det upp till dem sen. Men alla har chansen. Sen blir det lite vad de gör med det. För alla är där just nu, som du säger, att alla de har chansen. Alla dessa tre spelare, de fyra spelarna, Sall också som har varit med, är unga spelare. Ett ungt Väsby i år ser ut som. Ja, definitivt. Väldigt tungt. Men det är ingenting vi kommer stå och be om ursäkt för någonstans. Utan vi är unga, men vi ska tävla på lika villkor. Viktig säsong också för er i Division 1. Känner ni er väl förberedda? Oh ja. Som du säger, unga spelare och det går framåt varje vecka. Och vi räknar med att vi ska vara väl framme när serien startar. Men vi ska ligga mycket, mycket längre fram än så framåt sommaren och hösten sen. Skillnaden mellan kanske Superettan och Division 1. Kan man spela bra fotboll i Division 1? Det hoppas vi verkligen. Jag har väl sagt hela tiden att för att utveckla unga spelare så tror jag att Division 1 är en ganska, ganska bra miljö. Sen så är det ju inget fel att spela i Superettan. Ju tuffare motstånd, ju mer spännande kanske det är. Men Division 1 tycker jag det är en utmanande och bra miljö. Jag tror definitivt att det finns möjlighet att spela bra fotboll. Tror du att möjligheterna och chanserna kring ert samarbete med AIK förändras när ni spelar Division 1 kontra Superettan? Blir det några förändringar? Ingen aning, det får vi se. Det får vi se när vi kommer längre någonstans. Det är inte helt lätt för en allsvensk spelare som inte riktigt får spel till det allsvenskan att bara kliva ner i ett superettanlag och göra sig själv rättvisa. Så på det viset kan det vara lättare för en AIK-spelare att kliva ner i Väsby, att om man var motiverad att prestera så har man alla möjligheter att prestera i Division 1. Och steget upp, det är klart att det är närmare. Om du är en bra spelare i Superettan så då är det väldigt nära upp till Allsvenskan. Från Division 1 är steget lite längre, men finns bara råmaterialet och viljan där så tror jag inte det spelar någon större roll. Det visar väl Mohamed Bangoura om inte annat att det steget behöver inte vara så långt i heller. Du har ju nära kontakt med det här AIK, ett nytt AIK, nya tränare, en hel del nya spelare. Vad ger du det här laget för några chanser den här säsongen? Det är väl lite som för våran del i Väsby, att det är väl lite osäkert innan var man står, men man sticker väl inte ut hakan allt för långt om man gissar att det kommer se bättre ut än vad gjorde förra året. Det kommer nog vara stabilare och jag tror inte vi ska behöva oroa oss för att dra sig in i det eländet som var förra året. Om inte får pressa dig här på ett svar, men tror du det finns en möjlighet att någon av de Väsby-spelarna som just nu tränar med AIK kommer få speltid i AIK kanske den här säsongen? Möjlighet definitivt. Sen som sagt, det är en lång väg att vandra för de spelarna som ska göra det. Men möjlighet finns det definitivt.